Här mixen med inbyggd USB-spelare. Den klarar både SD-kort och USB-stickor. Och den har massor med inbyggda effekter. Här ser man då. Den har många ingångar och utgångar. Den klarar både skivspelare, iPhone. Och den har mickingång, hörlursuttag. Följer med guldpläterade kablar, bruksanvisning. Riktigt cool liten mixer faktiskt. Ja, vad har vi här för någonting då? Vi har de här olika ljudeffekterna. Alien, Croak, Siren, Applause, Glass, Scream, Crowd, Bird. Och där ställer man volymen på effekterna. Här är crossfaden. Här är hastigheten på effekterna. Här är en EQ, Bass Discount Control. Här är kanal 1. Här är kanal 2. Nej, här är, förlåt. Här är kanal 1. Här är mic. Och här är kanal 2. Right. Och det finns EQ på varje kanal så att man kan latcha lite med filterfunktionen också. Här är omkopplare line och USB på den kanalen. Och här är omkopplare vinyl line på den kanalen. Här är hörlursvolymen. Här är mickvolymen. Och mastervolymen här i mitten. Kan se. Så. Här är Q. Och Q. Alltså Q för varje kanal. Här är Q. Q det är hörlursvolymen. Så att här är Q. Hörlursvolym. Mickvolym. Och här är USB-spelaren. Eller mediaspelaren. Som har både SD-kort och USB-ingång. Det finns play, pause. Man kan hoppa mellan olika låtar och mode. Här ser man den. Skruven här är för jordning av skivor. Så när man spelar vinylskivor så vill man gärna ha en sån här skruv. Ja, och vad heter den här då? Den heter så mycket som 172.979 och finns på www.billeby.se. Fyrkanalsmixer med ljudeffekter. Cool grej! Yes. Och bruksanvisningen är tydlig och enkel så att det är svårt. Lycka till!